I natt föddes en liten prinsessa. Om ni skulle ge ett enda råd till henne, vad skulle det vara? Ja, det är inte lätt. Nej. Är det inte. Men jag kände sådär att hon ska ha mod. Att tordas och inte vara rädd. Mod är bra att ha. Ja. Sen tror jag att denna lilla flicka kommer att bli så väl omhändertagen i sitt liv. Så att bara att hon kan vara sig själv, och även om hon får ämbetet som drottning så småningom, så gäller det att ha en stor del av sin egen personlighet med. Men jag tror att hennes mamma kommer att lära henne, och hennes pappa också. Så måste hon lära sig texten på leende och guldbruna ögon och fyra bubblor och Coca-Cola. När den här prinsessan blir äldre kommer hon synas i alla modemagasin. Vilket är ditt bästa stiltips till henne? Färg. Såklart. Man blir väldigt glad av färg. Så jag skulle sätta på färg. Vad skulle du vilja döpa den nya lilla flickebarnet till? Axelina kanske? Nej, men Nora är väldigt fint. Eller Karin kanske, som jag sjunger om i Kyss mig. Charlotte, du är själv mamma. Vilket tips vill du ge till Victoria och Daniel? Ja, alltså jag tror egentligen det är så att man hittar vad som är bäst för sitt eget barn. Och jag tror egentligen inte att jag behöver ge några råd alls. Men om jag ska göra det, så tror jag det handlar mycket om att försöka lyssna på barnet och deras önskemål och deras behov. Och att finnas där så mycket som möjligt.